god morgon. Då är vi på jakt efter öppet vatten här då. Jag har ju åkt förbi ett par sjöar och det ligger ju is. Det börjar ju gått lite grann så där med högt vattenflöde och lite varmare. Där har det kommit typ, ja det började igår egentligen så det är inte så mycket. Det blåst lite här och var ännu en sjö med is. Ja, så är det. Men jag hittade en sjö i tisdags som var öppen då. Då låg det bara lite is i rampen där så jag hoppas verkligen att det är borta nu eller att man kan krossa det och komma ut där i alla fall. För det är en liten bit bort men jag tror att det kan bli bra. Jag tror vi kommer hitta det. Vi ses vid sjön istället. Så, hej så länge. Tidigaste killen för dagen. Det är sällan jag är först nu efter tiden. Alltid någon rackare som hinner före. Små isbitar, kylvattnet, gött. Jäkla skitväder alltså. Det blir nog bra. Någon fisk borde vi kunna peta upp. Absolut. Ja, blött kommer det bli. Hela bara att köra igång. Så, det är lite krångel här i båten och komma ur. Det är lite jobb. Kallt är det med? Nej, kallt blött menar. Fryser inte än, som tur är. Ska vi se, kommer det säkert Lenny när som helst så fort man kommer ut här bara. Så vattenkameran. Pinsen. Det är en riktigt modern länskonkurs. Tystnade! Men det fungerar. Utåt och ska börja fiska så ringer Lenny och säger att den är på gång. Så det är bara att hålla sig här nära rampen en kvart. Rigga upp lite fina grejer. Börja med, vad fan heter den nu? Sixth Sense Ned Fry. Kommer inte ihåg färgen men det är typ Gildust eller någonting. Vi får se, lite mulet, läckert, dimma. Nej, ser hett ut. Kommer nog gå bra, ja. Tror jag. Men, vi ska vänta på Lenny med, så kör vi sen. Kommer Lenny, ja. Vilken tur. Jag har inte hunnit få en fisk än, ja. Ja? Nej, jag har inte hunnit få en fisk än. Inte? Nej. Jag önskar att jag kom samtidigt som du, för här regnade satan innan jag kom. Gör du det? Ja. Jag har inte kommit en droppe när jag kör. Vad fan? Nej, för nu ser jag jättetänkt ut. Ja. Det ser nästan ut som att det ska spricka. Hej! Fan vad gott det ska bli på fiska lite här. Det här ska ju komma sen lite jävla gutt. Rödvilsvin. Vildsvin. Nice. Du får en bit av det. Ja, det låter fett. Tackar. Jag har rört köttet så jävla gott. Lagom rök med. Fan vad det jag kollade igår. För det är där. Det är flaket. Och där borta som jag tänker är mest intressant egentligen. Mm. Nice Lenny. Jag satt den. Bara tryck på min knapp där högst upp. Knappen högst upp. Ja, du får igång den bara. Percy. Åh, en finger. Ja, nice. Sådär. Gött, den är... Bam, down. Nu kör vi. Grab av den. Lille och lille. Lille, fine. Ja. Store, gode. Den, så vi har... Precis. Så det är Red Devil i gapet på den. Där ja. Tjockis. Nu vinklar jag upp kameran lite, eller vad sa du? Jag tänker antingen vinkla, alltså jag kan göra hela armen, tänker jag. Ja, gör du det. Så, nu kör vi en första update här då. Och Lenny han leder, han har tagit sin första abborre här på 35 cm. Jajamensan, det var inte på vilket bete som helst heller. Nej. Bara langa hit den. Äh. Vad heter den, sa du? Red Devil. Red Devil. Lentalur, shit. Oh my god.
Läckert. Ja. Så, jag ska bara ändra kameravinkel här lite så man syns där bakom Lenny när han står här framme och fiskar. Så, vad säger du? Nice, nice, nice. Kommer ju de. Jaha. Oj, oj, oj. Ja, det är typ en 35 igen. Ja. Nice. Det är inte fel. Vi har ju hittat dem. Ja. Och det är riktigt nice, för det var vad jag satt och kollade på hemma på djupkartan. Så ja, var det just den här spotten som jag tyckte var, inte exakt på metern då, men det här området. Ja. Men jag kände att det är ju liksom där vi ska börja. Boom! Vi åker dit. Ja. Nu får du visa upp fyren här. Va? Kolla här. Nice. Typ en till 35a. Ja. Så ja. Ja, kolla buken, orange och fin. Riktigt nice. Mm, tjockis. Kan se vad de puffar då. Här är den lilla vibrationsbetet. Ja, vad sugna. Kul. Står man och blir helt utfiskad och lämnar. Ja. Det är gött. Ja. Ta en liten English Choice Speartail. Borrebutiken. Exclusive. Oh, det är som bara att köpa det. Det är riktigt läcker. Hade ju bra på med fisk på sist så. Vi ska rigga upp en sån. Se om de är sugna på den idag med. Har vi hittat fisken på lite djupare vatten så det blir lite tyngre skalle. 4,7 gram. Så kör vi på den bara. Så. Är det någonting? Det är bra. Ja. Ser ut som en riktigt fin dagmask här. Lite godare färg bara. Tar vi dem. Där ja. Jävlar. Satt där. Ja. Nej! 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 Den var ju bra. Det var ju bra böj på den. Fan. Var det för med? Ja. Jävlar. Det var ju fint. Ägla choice. Nej. Den är du är ju helt som... Det kan vara en gädda. Nej. Nej, inga gäddor, Lenny. Det är inga... den bästa abborren idag. Ja. Nej! Lenny. Den var så bra! Den var så bra! Jäklar! Det var så tyngd i den alltså. Ja, var lite fräsig och göra fina klipp här så trasslar man till det. Det är ju perfekt. Ja. Vad sa du? Cookie time! Oh. Massa kakor. Oh, det var svårt. Massa kakor. Du får välja mer än jag faktiskt. Åh, oh, snällt! Det är så jävla goda. De här chokladskuttarna har hon lyckats med. Mm. Det enda fel att jag kan se är att de inte var så många. Va? Eller hur? Ja, det är lite segt just nu. Mm. När ni letar fisk så kan jag gå igenom lite vad jag hittar på med båten nu i de här vintertiderna. Så då har jag byggt ett kastdäck här bak. Så man kan stå lite bättre och förvaring i det, så det är riktigt nice. Då man inte har med sig så mycket i den stora väskan. Får man plats med beteslådor och sånt här. Visa här. Det är ganska enkelt byggt, men det är bara formplifa. Får man ner betesboxen här. Riktigt bra. Så lite bra ha-grejer. Kan man stoppa ner där. Samma där då. Kör vi abborre, gädda, gös. Fint, fint. Och här har vi en riktig gottebox. Mycket mellgrejer och sånt. Ja. Det. Men ja, just det. Kan ju visa här fram då också. Den här rackaren är ju ny med. Har bytt elmotor. Det är en Terova, så det är lite test på den idag med. Se om den sköter sig. Hålla ankring lite bättre och så. Den gamla var inte den bästa på just det. Men den har ju tjänat bra. Får leva vidare hos en annan. Nu ska vi göra dagens största, eller första, lite större förflyttning här. Testa lite andra spot som är längre bort i sjön här. Så vi tar stora motorn och åker snabbt som bara den. Mm.
I just don't understand why they don't hug my jig. Nej, nej, nej. It makes no sense for me. No sense at all. Go ahead and see them. Jag vet fan inte om det var hugg, alltså. Det blev slack i alltihop här. Ja. Jag är tveksam på om det ens var hugg. Den kom efter som en kan. Ja, jävlar vad den kom. Bra, Lennik! Yay! Så ska det se ut. Så ska det se ut. Och där är den. En packi. Ja. Åh, oh, vilken smalis. Ja. Där satt den. En smal liten gädda. Vill ta iken. Lunches. Vet jag, kan jag ingenting. Det är 75 exakt då. En 75. Pelagico Pike. Nice. Bang. Ser bra ut. Ser riktigt bra ut. Yeah. Kom igen nu. Nice. Bra kast. Mm. Kom igen. Nej! Jo! Bra! Nej! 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 Oh, helvete med! Reagera igen. Det här var så sjukt att få den här. Oh. Det var ju bra gös! Oh. Satan med! Ja! Yes. Åh! Fan vad nice! Fan vad gött, Andreas! Yeah. Nu har vi fisk på här. Hoppas att det är en fin gös. Ja, får se. Ja, det är en fin gös. Det är... Nice! Yeah, bam! Fan vad bra! Riktigt fin gös. Ja! Ja! Nice! Gött! Då får vi ändå ha bild. Ja! Det får vi ha. Kommer du gräsen? Kolla där. Ja, men. Fin. Yeah. Riktigt nice. Satan var alltså stenhård i köttet. Ja. Det är kroppen. Det är tjockobo. Har vi gösten? Gösten! Dagens första fisk för mig. Ja, det är nice. Ja, men det är riktigt gött. Så, yeah. Så enorm. Men det är riktigt fin fisk. Ja, det ska vi se. Det ska vi ta någon god bild. Det är en fisk. Det är en gus. Ja. Bra gös. Gös på twisttail. Yes. It's a nice. It's a good. Yeah. Alright. Hallå. Nice. Bam bam. Yeah. Andra gösen. Yeah. Jag har en hona. Oh, så tjock och fin. Perfekt. Oh, twisttail igen. Det är superhet. Vad sa du? Nice. Gösen. Vänta. Okej, då kör vi uppdatering här och gösfisket och eller pelagiska fisket är ju på gång nu. Det var ju såna, det blir nog inte att vi åker in på grundare nu. Nej, inte just nu. Nu ska vi leta gös och stor gädda här så vi kan fånga vi kan få stora. Ja. Så tar vi abborre lite senare igen. Nytt försök på det. För de verkar inte vara på hugget alls. Vill du ha tid?
Ja, ja. Ja, det satt den. Vart en gädda eller? Ja, tror det är så satan. Ja, han tog gung. Precis. Där. Då är det 87 vi ska slå. Ja, jäklar vilken fin. Tror du inte vi gör det, men... Den är 79. Tjock, jäklar vilken fin bit. Tjock, riktigt grann. Ser ni här? Tjock, välmatad. 79 centimeter. Han var sugen på att gå tillbaka, så det släcker vi tillbaka. Ja, ja. Och jag har ändå plockat ett gäng gäddor här. Jag kommer möte med mothugget med Alex kommer här borta. Ja, fy fan. Se hur det går för dem idag. Det är lite spännande. Hallå, hur går det? Hej. Ja, går det bra nu i alla fall? Jag har hittat dem. En liten gädda. Ja. Det. Ja, nu fiskar jag vassen bara. Ja, för det mesta i alla fall. Ja. Ja. Jag har ingen bensinare på nu, så vi inte direkt kunnat förflytta oss jävla stort. Ja, okej. Okay. Nej. Det är svårt. Ja, ja. Nej, det blir nog ingen video av det här idag. Nej. Nej, vi får faktiskt gjort en video här till slut i alla fall. Har det blivit någon 40 plus eller? Vad sa jag? Har det blivit någon 40 plus? Nej, jag bara har varit jävligt dålig. Vi har fått upp två, va? Ja. Eller du två stycken precis i början på 35. Sen har de varit helt döda. Typ inte en reaktion. Jag har ju sett många, men de vill vägra att hugga. Men nästan alla fiskar har huggit på mina beten, så det är jävligt kul. Lentalur! Ja, ha det. Men frågan är, ska vi åka neråt dit med? Ja, det testa. Det var ju jävligt mycket fisk i... Eller vi hade ju hela kanten. Ja. Fisk och sådana. Oh. Jävla. Nice! Otroligt nys. Otroligtvis. Det är en aktiv ljus. Jo, det är en fin ljus. Fin ljus! Jajamän, den är riktigt fin. Ja, ja. Hallå. Lentalur. Lentalur i mungipan på kortet, eller? Ja. Ja, författar jag. Nu ska jag bara... Haha, vilken... Vilken jävla ljus. Ja, vi ser. Gösen. Gösen. Jäkla fin. Ja. Gränsa. Det är ditt grann. Justina. Justina. En dam. Kom igen, upp med. Nice. Kolla, gösen bara. Gösen. Ja, riktigt kul. Ja, riktigt fin. Så jävla rick. Ja, det är nice. Det är nice. Gött. Nej, jag tror du startar igång den. Jaha, ja, det trodde jag med. Sista kasten nu här. Ja. Se om det händer något. Okej, kära vänner. Då får vi ge oss för dagen här. Vi hade ju tänkt lite abborre och görs för dagen. Och det var väl vad vi lyckades med också. Lite sådär. Ja. Två abborrar i båten, båda tagna av Lenny. Ett par gösar hittar vi faktiskt. Som sagt, helt ny sjö, vi hade varit där innan. Så det är väl ändå helt okej. Okay. Underbart väder faktiskt. Jag hade ju kunnat försova mig en stund också, så hade jag ju också släppt regn. Ja. Ibland är det bra att försova sig. Nej. Har du något att tillägga? Nej, jag vet inte. Tröttheten har... Han vet inte ens hur han kom hit i morse. Nej. Tröttheten har slagit hårt på mig nu sista halvtimmen. Ja, så nu plockar vi ihop här och laddar för en annan gång. Bara titta här så fint. Har man sina borrarbeten här i. Nu ner. Den där. Den där. Den där, helt suveränt. Snyggt jobbat av mig själv. Så. Tjena. Och så tar vi nästa för att... Det är för skit, så det får visa ett. Ha det gott.
Det där med balans, minne och att orientera sig när man ska köra bil. Det är något fel på min hjärna tror jag. Jag vet inte. Nej, helt alltså det är...